grafisk lösning av veckohundar och olikheter som vi skulle gå igenom nu. Men jag valde att lösa alla uppgifter, även den som är exempel i en bok. Så jag börjar med den här. Figuren visar grafen till y lika med 2x minus 4. Sen vi skulle lösa ekohunden grafiskt då. Den här är 2x minus 4, det betyder det här är y. Alltså det står y där. Det betyder y är lika med 0. Så om vi ska titta på när y är lika med 0, här är det ju. Så det betyder att det är i a, här är 2x minus 4 är lika med 0. Då är det x är lika med 2. Kan ni lösa, ni kan lösa också den här algebraiskt naturligtvis. Så ser det så här, 2x minus 4 är lika med 0, ekohundens lösning, plus 4 båda led. Så har vi 2x är lika med 4, dividera med 2, båda led, så x är lika med 2. Så ska man, kan man göra. Men nu ska vi titta på den här då, lösa ekohunden, grafisk igen. Det betyder den här, hela den här, det är vår y, så har vi y är lika med 2. Så ska vi titta, y är lika med 2. Här är 2, här är 2 där. Där är det. Så det ska vara x är lika med 3. Här. Och en gång ner där. Ska vi titta algebraiskt då, så har vi 2x minus 4 är lika med 2. Addera med 4. Så har vi 2x är lika med 6. Vidare med 2. Så x är lika med 3. Det var sant. Ska vi titta på, det här är B. C. Olikheten heter den. Så har vi i är större än 2. Alltså alla dessa uppåt, uppåt, uppåt där. Större än 2. Det betyder x är större än 3. Algebraiskt ser ut så här. 2x minus 4 är större än 2. Då har vi där med 4 där. Där med 4. Så har vi 2x. Här är större än 6. Dividerar med 3. Så har vi x är större än 3.